Tja, vänner, här står jag och skakar en Golden Cadillac. Dagens cocktail. 1952. På Eldorado, i Eldorado, Kalifornien. På Red's Bar heter den. Fantastisk liten cocktail. En söt och stisk liten historia kan jag säga. Ett par, sägs det, som klev in i baren och ville ha en speciell cocktail. Och då sa de att, tyckte barten att de hade en sån fin och ny bil. Så då döpte han den här cocktailen efter dem, vänner. Och sen blandar man då för att få den här vit chokladlikör, Galliano och vanlig klassisk grädde. Lika delar av allt. Och sen så tar man lite choklad och strör på så här. Och så har vi fått en Golden Cadillac från det vackra stället på Red's Bar, Eldorado, Kalifornien. Skål och ha en riktigt god fredag, vänner. Wow. Golden Cadillac.